Hej och välkommen till en helt ny video. Idag tänkte jag vlogga. Idag blir det BMX. Och det var väldigt länge sedan vi gjorde en BMX-video, jag och mina polare. För att det är vinter och då cyklar vi inte så mycket. Men vi ska cykla inomhus och vi har gjort det ganska mycket, typ varenda helg. Men det var så mycket folk och jag har inte haft med kameran då, för att det är jobbigt att filma när det är jättemycket folk överallt liksom. Och vi kan knappt cykla själva. Idag är det onsdag, klockan är 23, det är alla hjärtans dag idag. Men det spelar ingen roll, kärlek för mig är BMX liksom. Så idag ska vi till Vallentuna och cykla BMX, jag och Polen, eller Viktor som han heter. Och sen tror jag att Sylten ska komma dit, eller An som han heter. Så vi får se, men det blir kul. Det är BMX-kväll där. Nu ska jag ta ut min hund i alla fall, sen ska jag hem igen och kolla BMX-videos. Jag tror jag ska gå till Ica också och köpa Monster. Men i alla fall, nu pratar jag jättemycket. Jag ska ta ut min hund nu och så syns vi i Vallentuna. Tjena. Så där, nu är vi i Vallentuna, i Nova Skatehall. För de som inte vet vad det är så sa jag precis vad det var. Vi har hela parken för oss själva just nu, än så länge. Så nu blir det bangers från Paul och jag ska dricka energidryck. Jag har en ny energidryck med mig, jag ska testa, så det kommer bli en dubbel video. Tjena, hej! Vad har hänt, Paul? Jag är ett sår. Vänta, jag ska bara... Olle, vad ska du göra idag? Jag är inne, mannen. Ska du åka till Mallorca? Ja, bra. Ah, vad fan, aj! Det här är en stor bas, nu vet. Yo! What the fuck? Shoot. Yo. Yo. Bar speed. Lägg den! Wait. Nej, okej. Wait. Jävlar. Jävlar, den här first try också. Yes! Årets första fail på, ja, i en video här på YouTube. Fan vad nice, fan vad nice. Ligg ner, din lilla, Nej. Okej, jag ska visa vad jag har här. Jag har en dricka. Gissa vad det är för energidryck. Monster. Nej, lugn. Burn. Granbär. Nej. Det är en burn jag kommit upp, men ingen... Nej. Vilken färg? Orange. Nej, det är inte... Grön. Nej. Nej. Finns på gul. Lila. Ja. Nej, va? Sen nej. Nej, då så. Okej, jag ska testa den här. Jag har aldrig druckit den här. Jag såg Hoffa testa den här. Shout out Hoffa. Ska vi se här. Jag vet om den här är ny eller inte. Nej, inte heller. Okej, ska vi se. Inte sponsra. Sponsra mig inte. Sponsra mig inte. Ja. Sorry, sponsra mig inte. Det är jävla bra. Det var fan god. Vad smakar den där? Punch. Nej, den här var riktigt bra. Jag kom med en 6 av 10. Det var bra. Mm. Fresh. Lite som Johanna. Ja, vad dricker du? Näringsdricka. Är du sponsrad? Nej, men jag har gått ner i vikt. Så jag börjar så här komma upp i vikt igen. Ja, det är den. Ja. Vad?
Va? Jo! Det där är inte ofta man ser Ani göra. Det har hänt typ 5 gånger på 5 år. Så det är unikt. Okej. Vad läskigt det är. Ja, jag sa ju det. Ni bara nej. Ni bara nej. Ni är inte läskigt. Nej, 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 nej. Fan, jag precis vi kan. Nej. Jag ringer bitchkanken. Nej, Polen! Asså! Asså, varför? Oh, jävlar. Nej, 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 nej. Oh my god! Oh, jävlar! Oj, det är äkta simpen när de kör över. Det är en jävla simp. Oh, jag börjar köra mig igen. Shit. Oh, polis, polis. Nej! Nej! Asså, seriöst! Lede, lede, lede! Shit. Shit. Okej, nu kanske ni undrar, va? Är BMX-videon slut? Nej, det är den inte. Jag vill bara säga att det ni kommer att få se nu är från igår, det blir det. Idag är det onsdag när jag filmar det här, men när jag lägger ut den här videon så är det torsdag. För en vecka sedan cyklade vi, det har ni sett nu. Och då var det Alla hjärtans dag och vi cyklade i Nova. Nu blir det ännu mer Nova och idag är det 21 februari, onsdag alltså. Så ni hänger med i svängarna, va? Skitsamma, nu blir det mer BMX. Fan, förlåt att jag avbröt. Oh my god! What? What? Jag bara vände alltså. Oh my god, vad du säger? Inget, det var bra. Det var bra. Oh shit! Oh, aj, aj, jävlar. Jo! Akta. Eller fejker du upp jävla taket? Oh jävlar. Okej, nu ska jag ta lite fikapaus. Ska dricka en energidrick. Fortfarande kvar i Nova. Den här snubben här. Och den där tjejen där. Vet inte vad det är för energidrick. Gissa vad det är. Högre! Nej. Öl! Nej. Monster! Det är inte öl, det är inte monster, det är inte burn, det är inte öl, jag vet inte varför du säger öl. Det är ingen monster, det är ingen burn, det är ingen Power King, ingen öl, ingen Red Bull. Hemmagjord. Det är ingen hemmagjord heller. Nu ska ni få se sanningsögonblick. Men där, första bokstav. Vad fan heter den? G? Den börjar på G. Grapefruit. Nej. Garlic. Garlic bread. Sanningens ögonblick. Grandiosa, nej. Va? Nu. Kolla, vad här är den? Så ser den ut. Okej, burken är skitsamma. Icas. Icas energidrick. Gojo. Eller Gojoy. Ska vi se vad den här får för betyg. Jag vet inte hur den smakar. Jag dricker så ganska ofta. Helt okej. 5 av 5. 5 av 10 menar jag. Alltså det här är skitläskigt. Judde. Vänta, vad händer? Jag vet inte om jag ska ta mig ner här utan cykel eller någonting. Det här är bara läskigt. Åh, shit. Shut the arm! Käppen. Hallå! Fjärna. Hallå! Tack för att du gör det. Hej! Fuck you! Hej! Ja, ja. Den som kan namnge det där tricket som han gjorde precis kommer få en shoutout av Ludde. Vad heter du? Ludde! Fortsätt!
Ludde heter jag, 21 år gammal, bosatt i Upplands Väsby, denna underbara förort. Bilar brinner, hasch delas ut på gator och torg, vilket är underbart. Han skulle åka till Mallorca, men han ljög, han skulle träffa en kille som han är kär i. Åh, käften! Vadå, det är inget fel med att gilla killar, eller? Nej, men jag är gäris. Okej, sista frågan. Ja. Jag har sett här på YouTube att... Nej, men... Okej, sista frågan. Ja. Jag har sett att folk som håller på med så här BMX, skate och andra grejer. Ja. Att ni brukar ha så här speciella handslag när ni träffar varandra. Ja, det stämmer. Har ditt gäng något sånt där? Ja, vi har en som är så här. Hallå, vad köper du? Det var ett skämt, han gick på det. Nej, vi brukar göra så här. Han gör inte som jag gör. Här är mig, man. Det ska jag. Wow! Wow, här hatar vi på folk. Okej, nu ska jag göra en sparkcykelvideo och lite Rocket BMX. Häng med. Nej, men i alla fall, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Det kommer komma mycket BMX-videos med honom här, den här killen. Sen vill jag bara säga shoutout till våran polare som heter här, Fille Insta, aka Fille Feminist Life. Hashtag Fille Feminist. Han älskar det, för han är liksom skitsamma. Och sen vill jag också ge en stor shoutout från alla oss här. Jag talar för oss alla. Ja, exakt. Nej, men shoutout till Jimpish El Pimpish, Jimmy Lennerholm. Stay strong. Shoutout till Impa, shoutout till Ville i Gävle också. Ja, fan. Finns många Ville i Gävle. Kom till Stockholm. Ja, cykla i sommar. Shoutout till alla. Ja, till alla. Inte fuck alla.